Hejsan och välkommen tillbaka till The Vanishing of Ethan Carter. Senast vi lämnade den här så var vi, hittade vi tåg med blod. Ja, blod. Så Kranken som skulle vara nere vid stranden där nere någonstans. Testade vi hoppa in i tåget, fast det fungerade inte. Måste veva igång den först, antagligen. Ja, då fortsätter vi genom att utforska världen. Kanske inte världen, men spelet. Har en stig här. Leder hit. Är det något här borta? Ser inte husen nu. Oj. Det var avblockerat. Vad är det här för något? Pelar. Ser ut som soptunna först. S1. Fina grenar. Fan, man nu kan tycka att det är fint. Ett rep. Inget blod. Rep. Är du säker på det? Vad är det här? Blod. Från den här bilden. Kolla detaljerna på avhuggna ben. Nej, det ser inte verkligt ut. Rest of the corpse. Drag. Severlex. Jag tror resten av kroppen är här borta. Vad skulle han? Skulle han göra vardag? Nej, du kommer inte så långt. Jag tror han dog av benet, tror jag. Eller blodlust. Han skulle detta av det i alla fall. Touch. Okej. Okay. Så det är... Så det är som den där fällen där borta. Måste hitta mer grejer. Ben och rep. Mer. Oj, två. Gasolin. Okej, det är här då. Railcar. Ja, vad är det med den? Har den stått här? Okej. Visst, vi skulle leta efter Kranken. Den skulle vara nere dit han skulle, antar jag.
Nere vid stranden och bada. Det är ingen strand. Lite stenigt för det här. Med en sandstrand precis. Krankian, är du här? Aha. Det är blod på den. Aha, ska vi upp till tåget? Veva. Sätta dit den kan. Back to the train. Ingenting där. Tillbaka. Crankfix. Okej. Spin. Oh! Den är igång. Kan vi köra den? Dit lär det inte gå eftersom bron tas. Fuck you, Legs! Nu kör jag över dig. Oj. Kan man skjuta den? Nej, man blockerar. Vänder vi. Över min menar. Här har de stått inne. Är något mer? Vi är färdiga. Har vi hittat allt? Oh! Nej. Något kvar. Är det här? Mystack? Ingenting som sticker ut. Det är rena fälla här som hugger i huvudet om. Ah, din jävel, vad håller de på med tåget? Är det? Nej. Här fortsätter det. Stor jävla skog. Ingenting. Åh, oh, vad är det? Aha. Ett fotsten. Sten. Oh.
En sten. Det är tåget. Precis framför tåget. Det var... Ska vi stänga av den? Hallå! Stäng av! Sluta dra på mig sen. Ingen bensin för dig. Är stubben nu? Ja, där. Ska vi ta tillbaka den lite? Fix. Så, bulla var allting, eller? Det var inte så mycket kvar på bullen. Aha. Wisps. Nej, han har spunkhjul och springer iväg. Åh, oh, vilken rörelse. What? Fan är det? Fan är du, varför kollar du på hans ben? Gammal gubbe med... Kranken... Oh. Vad händer här? Ah, gubben. Ska slå till honom. Här då. Det är hans ben avvikna. Varför ligger han där? Vilken min! Och du! Oj. Det gick inte så bra för dig, va? Nej. Binder fast på en barn. Så blir ju... Åker ju ben av! Nej. Nej, jag har tagit. Fan står han här för? Du är överallt! Vad populär är gubben. Pizza i röven. Ah. Jag tänker slå ihjäl, eller knocka. Här är gubben. Ja. Tag. Vad det här är för något? Får vi tänka, ska vi lägga det i ordning? Vad borde hända först? Det borde ju vara pojken bli fastbunden. Han är på rälset, nej det kan det inte vara. Sen. Det måste ju vara när han har slått. Så fall vi tar... Den där borta som ett. Han hämtar stenen sen. Samtidigt som han är där. Och någon anledning, jag vet inte varför. Varför hämtar du sten? Den är två. Den här är... Tre. Fyra.
1 4 5 6 5 Yep. Och 6 Visualize. Listen to me. We can destroy it. I know how. You can't destroy it, Ethan. You can't destroy time. And that's what he is. He is forever. Gale, honey, I wish there was another way. Travis, tell me where Ethan is, now. I'm giving the sleeper what he wants, what all of us want. Look, old man, you need to go. Fan. Kom med tåget. Hur hamnar han där borta? Go! Get out of here! Ethan! Det är han! Close your eyes. Så det är han vi letar efter. Ja, det räcker. Det räcker. Galna gubbe. Tre gånger, verkligen. Det räcker med ett slag för du... Alla muskler. Och här kommer den stora själen flyga iväg. Då ska ni ju bada. Det var det du ville hela tiden. Du ville bara skölja av dina blodet. En till. Hoppa ner. Osynliga väggar. Grandpa? Stay away! Ethan, I'm sick too. I can feel the sleeper in my head. Then fight it! I have to destroy the room! Corvus. I'm sorry. Corvus. Ethan. Oh no! I can't let you do that. Okay. Whatever had turned Ethan's family against him, the grandfather was trying to resist. Age helps against those things that feed on hate. Not because of wisdom or experience, because the old are tired. Their hate is less useful. Mm-hmm. Vad fan är det som löst där, vet du? Oj, det åskade mig. Där, mellan träden, blinkar typ rött. Oskar som satan. Ska vi dit sen då? Trevligt. Aha, ja, då löste vi... Vad som hände där? Vänta. Alltså, jag vet inte. Ethan, som det visade sig ha pojken, blir fastbunden av Travis. Och han pratade med sin morfar. Morfar slår han i huvudet. Han hamnar av någon anledning på rälset efter han har blivit slagen i huvudet. Han kommer med tåget, kör för en bin. Han kryper iväg för att bada. Ethan har rymt, som tur var, annars hade morfar kört över han också. Sen... slår han i huvudet. Sen har han lite snack där. Så blir Ethan jagad igen av morfar, Ed. Som vi mötte först i fällena.
som visades vara ett fyllo. Jag vet inte. Han drack i alla fall. Och brände ner sin fru. Ja, det räcker väl för idag. Tack för att ni kollade. Ifall ni gillar vad ni säger så ge tummen upp och kommentera på videon. Det hjälper mig väldigt mycket. Ja. Tack och hej. Hejdå.